Jag tycker det är bra att frågorna kommer upp och att Anders Ygeman ställt till svars för det bristande ledarskap som regeringen visar för polisens verksamhet. Man har ju förnekat att det finns en kris inom polisorganisationen trots att det finns så många poliser i yttre tjänst som under lång tid har påtalat detta. Som lämnar sina jobb, som kräver högre lön, som kräver fler kollegor så att man kan åka in i de utsatta utanförskapsområdena. Rättssamhället är under attack, sa du i debatten. Vad menar du med det? Ja, det finns ju vissa utpekade områden i Sverige, 15 stycken, som är särskilt utsatta. Där parallellsamhällen växer fram, säger polisen i sina egna rapporter. Där polisen inte vågar åka in med ett eller ett fåtal polisbilar, utan man behöver fler resurser. Då är rättssamhället under attack, när vi inte har kontroll över förorter, över landsändar. Rättssamhället är också under attack när landsbygdens företag känner att polisen inte ens kommer ut vid inbrott eller vid stölder till exempel. Vi måste ha en trygg och synlig polis i hela landet. Krisen är här och nu, säger du också. Betydande tillskott från regeringen ligger långt fram i tiden. Hur har då Centerpartiet resonerat? Ja, vi vill ju satsa på en rättstrygghet i hela landet, och det är ju nu det behövs. Vi har lagt bara under nästa år 500 miljoner mer, och där regeringen satsar 100 miljoner. Regeringen lägger ju sina största satsningar först efter nästa val. De vet ju inte ens om de är kvar då. Och tittar man nu på de larmrapporter där poliser säger upp sig, där poliser går på knäna, där brotten inte klaras upp, då krävs det ju resurstillskott för fler poliser, förbättrade arbetsvillkor, men också att utredningar leder till åtal och slutligen också till fällande dom, för det är det vi behöver. Kreativ bokföring, säger Anders Ygeman och hävdar att ni är överens om resurserna till polisen framöver, men det stämmer inte. Anders Ygeman behöver ju Centerpartiet och Alliansen. Han har lagt en lång rad lagförslag som är bra och som Alliansen har föreslagit för honom att lägga. Nu försöker han också säga att vi lägger samma resurstillskott. Jag om någon har önskat att regeringen också hade visat de ekonomiska musklerna här, men de gör ju tyvärr inte det. Och vi ser nu till att polisen ska få de nödvändiga resurserna. Jag hade förväntat mig att regeringen faktiskt hade sett till att man får det de efterfrågar. Vad säger du om avgångskraven på Dan Eliasson då, som många poliser framför? Håller du med? Borde han bytas ut? Jag har ju också hört om avgångskraven från väldigt många poliser, och till syvende och sist så är det ju regeringens ansvar att tillsätta och avsätta rikspolischefer. Det är regeringens ansvar att visa ledarskap för den situation som nu finns. Jag från oppositionens sida är inte den som avsätter och tillsätter generaldirektörer, utan här måste regeringen visa ledarskap genom resursförstärkningar och se till att polisen kommer på fötter igen. Men hade du varit minister, då hade vi haft en annan rikspolischef? Det är som sagt regeringen, den nuvarande regeringen, som måste ta det ansvaret, och jag tänker inte recensera myndighetschefer när jag sitter i opposition. Tack för det. Tack.